Jag skulle säga att det bästa med att vara spelutvecklare generellt är att du får skapa någonting som du sen släpper ut till användare, till spelare. Och sen att få den här feedbacken. Det kan vara, ena dagen kan det vara att de älskar spelet du håller på med. Andra dagen kan det vara att det är någonting som de verkligen inte gillar. Och det är så dynamiskt, det är så mycket toppar och dalar. Just nu så är jag på praktik här på Massive Entertainment. Och då praktiserar jag på någonting som kallas för spellabbet. Där man håller på med användarforskning. Och så 50% håller på med programmering. Användarforskningen har hjälpt mig väldigt mycket av att jag gick på Malmö högskola. För att jag har fått skriva en C-uppsats och fått testa på det här med att forska. Så jag har fått en väldigt bra approach, en väldigt teoretisk approach. Som har fungerat väldigt bra när man sysslar med användarforskning. Och sen så har jag även programmeringen som jag har lärt mig på Malmö högskola. Har jag användning nu av när jag håller på med halvtidsprogrammering. Jag kom in på spelutveckling av en slump faktiskt. Jag spelade spel hela tiden. Men jag hade inte tänkt på att man kunde göra spel och ha det som jobb. Och jag hade väldigt svårt för programmeringen i början. Men sen efter runt ett år så blev det lättare. Malmö högskola var väldigt bra för mig. Jag fick tiden på mig att lära mig programmering på ett bra sätt. Alltså, så fort du lär dig programmering så öppnas väldigt många dörrar upp. Du kan syssla med mobilspel, du kan syssla med spel på konsoler, du kan syssla på spel i webben, du kan till och med göra saker som inte har med spel att göra. För 1,5 år sedan så startade jag ett projekt som heter Monsters Journey, som är ett mobilspel. Tanken är att släppa ut det på marknaden och se vad som händer. För att tanken är att ta ett spel från början till slut och lära mig så mycket som möjligt av det. Min förhoppning är att jag får fortsätta här på Massive. Och det ena av spåret är att gå mer mot producent i och med att jag har ganska bred kunskap inom spelutveckling och hållit på med det ganska länge nu. Annars så hade det varit väldigt roligt att syssla med teknisk level design.